Idag ska jag göra kanelbullar. På fredag är det ju kanelbullens dag, så jag ska visa tips och tricks till att göra de bästa bullarna. Så jag kommer börja med att mortla lite kardemumma och så ska bara allt ner i min skål. Jag föredrar alltid att mortla mina egna kryddor. Det doftar så mycket mer. Så ta er tid. Det är mycket kardemumma, men det kommer dofta ljuvligt. Kardemummakärnor kan vara lite jobbiga att mortla. Så om det är saltet så är det lite friktion så att det blir lättare att bryta ner. Sen i min stora skål kommer jag bara i resten av ingredienserna. Vetemjöl, rumstempererat smör, lite socker, mjölken, en gnutta jäst och ägget. Hemligheten bakom mina bullar är att jag använder bara en bråkdel jäst. Jag har 10 deciliter mjöl här och jag kommer använda en hörna jäst. Inte ett paket eller ett halvt. Det behövs inte. Jag kommer låta mina bullar jäsa mycket längre och det är det som kommer ge smaken. Och framför allt, när degen får vila så kommer du få de här glutentrådarna, så du behöver inte göra någonting. Min deg nu, ganska kladdig. Men våga ha den så, för att för mycket mjöl, då får du en torr bulle. Nu ska jag egentligen bara få ihop den här, så knåda lite. Sen kommer den här få sköta sig själv under en fuktig bakduk, 2,5-3 timmar. Du kan lätt låta den stå längre. Tänk att längre tid ger härligare bullar. Det är snart färdigjäst och jag håller på med min fyllning. Här har jag bara rumstempererat smör, socker och massa malen kanel. Jag tycker att det är lättare om du gör en liten smet av och sen att du brer ut den på bullen istället för att ta allting för sig. Nu ska jag hämta min deg. Jag brer ut min fyllning 2/3 bara för att jag vill vika ihop min deg. Gör du en helt vanlig fyllning när du rullar ihop den så kan du bara dra fyllning rakt över hela degen. Nu viker jag över ena tredjedelen och sen den andra tredjedelen. Ibland kan det bildas lite luftbubblor så jag brukar bara dra lätt med kaven över degen. Jag ska visa er två sorters kringlor. Den ena kallar jag för byxan och den andra är som ett vanligt knyte. Så beroende på hur stora bullar du vill ha, 2-3 cm ungefär. Använd en kniv eller en vass degskrapa. Brukar jag bara dela i mitten så att du får som en byxa så här. Och sen tvinnar vi. Och sen bara rullar ihop den. Jag brukar stoppa undan den sista kanten så att den inte jäser upp sen. Och så ska jag visa mig kringlor. Samma princip, 2-3 cm. Tvinnar du. Använd pekfinger och långfinger. Så virar du degen runt. Och sen den sista loopar du över. Nyckeln till de bästa bullarna är jäsningen och det är det de kommer få göra igen. 3 timmar, gärna längre om du har tid. Över med lite plastfilm, ställ dem åt sidan. Sen kommer jag grädda de här 200 grader, ungefär en 10 minuter, tills de blir så härligt gyllene. Sen kommer jag pensla med en sockerlag när de kommer ut ur ugnen. Bara gjort på vatten och socker. Då kommer de få den här härliga glansen, plus att de håller, för det blir nästan som en hinna över bullen. Så har du nygräddade bullar hela dagen sen. Det doftar helt fantastiskt. Tiden gör allt. Pensla dem precis när de kommer ut ur ugnen. Servera med en jättestor mjölk, saft, kaffe. Allt går. Låt dem svalna lite för att smaka dem som mest. Jag hoppas att ni har en toppen kanelbullens dag. Ses nästa vecka. Hej då!